Ja, så får vi att börja åter. Nina. Just du klockorna klara, Nina. Just du klockorna klara. Ja, nu får jag spekla börja åter. Lugga visa att det kom. Jag måste ta sig bouchna vid hese orla govi. Och det är inte stort lite att det är flera timmar som har varit vidläsa bouchna här på. Det är lärare ur högskola. Sonen check kan man säga att han var i ändan av örnflottet ta vurstan greitheten om mistrivna och i trea flottet ta var han så häppen att släppa in och ser flotten här på. Och det var ordentligt gott för han och jag stressade akkurat ta. Och ett att han anbån som vi brukte här på inte var enda bogen här. Och ett av hans här som man säger jag björn till allt det är alltid skila tänkom. Så här ständer att ni kan vara inte till svimgillen och det nej inte svimmiklar vi. Men så det att man skulle gänga vid en taske och så en taske till alltså mig kläm passar ju. Men det loste vi till att en så ju så ständer ska vi då med finna det. Jag finner det med att några vi att det har ni kallat för nutcha taske. Här passar böcker och idrottarkläder. Så det kommer man lösa på tammat. Men oj här det som är helt för så öliga dejligt här har man fokus på allt det positiva, alltså är alltid god tone och i allt att den här boken är så viktig till att hon är tryggar att gå samskifte i mitten skola och hem och det tar allt snurr sig om till relationer och relationer bygger av gott samskift så jag är otroligt glad för henne och jag har henne faktiskt ofta fram. Heter ett ampo som jag vill göra värvi och så var det över Magic Chart. Det här är eisen ordentlig snilt, det är brust og skjold arbeids. Det er for godt husgått, så skal det beint opp på veggen. Det er, vet ikke om du kjenner det. Det er simpelthen bare sort folie som man kan køre på veggen. Det er magnet, så virker det som en sånn whiteboard. Men det hänger upp jag vet inte om vi är vera eller magnet. Så skriver man allt det som man är bruk för. Och man kan göra det och ända längt så man kan bli via skriva. Fantastiskt. Och så är det hit anboja som är den här time timern. Han får sätta igång nu till nu för att få Annika Katrin Johansen som från Orblindna lärare Fälanon. Det är så läs att Öljanegg hava som har att det har eisen i avbjørnger vid ordblindene. Hvis det ikke var ordblindene, så kunne de eisen ha avbjørnger vid arbeidsminnen. Og ta tilbake så anbøyene til samme som man kan bruke, lese og skrive tøkene, for jeg tar seg om nøkere av dem. Og det kommer så Annika Katrin at ta seg om. Så gjør så vel. Ja, har jag ja. Ja, jag är ordblindlärare och läsevellöjare och har ju det var ett sånt när arbetar vi Namongon ur Nolta flotje. Och i Namongon mina eller från Nolta och Peter och Namongon mina och isne vuxna och äldre folk. Och det är så särskilt väl för ordblinda arbete och annars så isne rådgivning för läsning. Och där kommer så att ta sig syndrom dyslexi och som även det här är att vi lär inte ens. Och så tills vi kommer visa av det är bara image matar som man kan liksom så kan man kanske följa det passat till moin eller inte och så framvägs så det är bara image matar som man kan bruka och hjälpa in och så.
Dysleksi, altså dys, merker akkur som ikke virker, eller en tropløyke, og leksis merker år eller tala, og det vi kjent internasjonalt. Bare stått om mot ikke årblendene, så årblendene, altså S-en til tropløyke vi har lært å lese og skrive. Det er merker som søgnfattende og evnev omsetting av bøkstaven, og bøkstaven fylkjøn til maljø. Og at årblend, det var særlig tropløyke vi i åren, som det ikke har sett for, det er stått om årblendene. Så husker bare stort om hver til, man kan si, sast atter. Så det her var et lite baden, som 2 år, hvor gammelt det altså helt lite bad. Og det her var en legopakka, og de kunne sitte og ringkla til lille badene, så vidt at de at Lego ui via sucha pakkan, det sucha, hvordan det ser ut, og de høyre katter ui, og så framvis. Da snakket vi om helt lite baden. Da det ble sindre eldre, så kunne de til døme sitte i sjønvarpen, og de kunne sitte logo, her det sitte Lego, og de har hatt Lego. Ikke til å lese, men de leser det som en åramind. Og så ble de sindre eldre, begynte å sette bøkstaver og ljøs sammen, og det som vi kallar fonetisk lesing. Og ta det at vi sitter at det blir en avgjøring til bøttene. Det at sige lek, og så framvis å sette det sammen, og her har det linte til at leipa atter til det de kjenner, og til de myndene som det har sett for. Man har kanna øsne i høylandet, og det viser seg at det særlig venstre halva som lyser opp i høylandet, og ikke vanlig ta i det ved lyse. Men ikke de årblenda, så lyste det ikke opp på samme måte, det kan ikke være gjort der, men i stedet for ser man at det må arbeide midt i høylandet. Og det her som de minnes til at de lærer seg å kjenne åttanhet. Og så at de årblenda det liksom en stor avbjøring, det størst strøy, til at han ser et år, så frambøyner vi også, jeg har vi skjedd av 4 ångses, og røyne at henge til ånkene knaka, og ånkene som han lærte ångses. Og med en først å lese og sett Leoa, så kan du lese alle mye hva for år det Ortograf skal lese ikke sørste til, så tar vi ferdig å lese flådende. Så avbjøringer typisk til Ljø, til at det år, sunter og Ljø. Så leser jeg at du har et år som sol, og så framvis at kunne sette Ljøa. Av fjerne eller skjøfte ut bøkstaver ur åren, så hvis jeg har et år som sol, og hvis jeg har første bøkstav vekk, fjerne det at det så etter, så etter. Eller hvis jeg har et år som sol, og har det vekk, så står det om hva det så etter, så så etter. Særlig riktig, da hvis jeg tar ikke midteste bøkstaven i ord, som sol, og har gjort å i midtelen, hva det så etter, så sal etter. Det øyelig riktig kjønn og årblenden, jeg gjør det brøydingene. Så trobult å kjenne å lese år kjøtt og automatisk, så de leser 8 og 1 år, det strøyer seg i kjøkken første år. Og at fastholde informasjon og arbeide ved henne, det også trobult. Halda fast på det, og til å si at du kan slukke som flere år blind, det har vært gjort noen at det møvlige røynter og lærst forskjellig. Kunne kanskje sette at forbøkstaver sammen, truttjer, blir det møy, så blir det troplere. Og til heter det fastholdt, vi blir ved sol, og så kommer inna, og så framvis, og året blir langere, og til trobult. Og så det at det viser alle minne, trobult ved bøkstaven, og småårene som lykkest. Altså det er år som her og her lykkest, fer og for lykkest, kunne blanda B og D og P og så framvis. Så hvis vi tenker en årblindan, så kan han ikke teksten på andre måten. Han kan også søke teksten fra flimra, og som jeg har tatt, vil jeg si at hva skal særlig ta til å føle at det er sin stressige, så blir teksten aksjon, det er bare oppe løyke og på pyrene. Og tar det også, man kan si, folk som sitter i stjårastørvån og så framveges, altså, som sier at det skal ikke lese på pyrene, det er for å få en tildømmelse. Og så at til imest, det kan også være bøkstaver som blir vekk inn i midtelen, eller at det er sørste bøkstaverne som er vekk i årene, og så til imest, det er sånn ikke på samme måte, men at det er så som er sånn det. Man sier at cirka 20% er årblind. Og de kunne ha trobult å lese og skrive, og vi har skyldige til å lese. Og til imest, ikke omkring det trobult å lese, ikke omkring å skrive,
så det är syndromiskt. Och man ser att 30% av alla ordblindon har trobleggar vid stödfrön. Och att det här, det kommer upp 4 flock, det får läsesticker och så framvis. Och så är det trobult att rocknet är sticker. Det ska da lyse vad det är som du ska göra en första gång. Och så är det imisk att det har sagt. Alltså vi har inte töl i förrjon för det här. Men man ser att en 30-40% av fast vi ordblindna har så motert som folk vi alltid hade. Och det är det koncentration och så framvis som man ser. Så tackar vi några och en käntan som har ordblindor, så det är Blackman som vi känner X-Factor. Han har sett fram om ordblindor jag ser. Och samtidigt så är det från 13 oktober till 2020 att han avslöjar att han har ADHD. Ja, Robbie Williams, Lömmes, har en dotter som han har lyckats med fram vid och sagt att dottern är ordblind, lyckas som han. Och som ser han ösne väl fram om att han är ADHD. Så hit har vi det efter Lömmes kan vi sucha, vi tar smarrobot någon från förskolealder. Så ser man ofta att jag kanske tror på att vi vet höra om och rymma, tar man liksom syriska rymer. Tror på att minnas bokstäver och töl. Man tror på att vi minnas år. Det är några ting som man kan så att och eller att vara så som också sådana tar man varit att läsa av Björnkaner är börjar. Tänk om första om man ser det eller tror på att lära stavreje. Tror på att få bokstäver leo. Det kan tro på att sätta bokstäver som man lår eller känna år attor. Tror på att stava. Det blir äldre. Så kan man så läsa troblaggar. Alltså det är att alltså att det solen att det så året med kacentrier alltså det känner ganska sol men så det så ändringarna som är sån strålar som kunde bli öliga länkar alltså bilaner och så framvis det alltså att det kunde känna som man ser små våren ja och det kunde ha trott att stäva och riktigt skilja ganska att det är det här Lisa som här ser man då innanför målsliga nu har länge tog jag malbra sig hur ser öjtre i mest ting och så framvägs självt om det var hörsta ofta så kunde jag glömma oss när det var det och så kan man efter skjuta oss vi sociala troblagan efter troblagar och så framvägs och sälja vi vuxna heter vi aktion tabu vi ordblindna att det är fler som stannar fram och det tror det är ju en alltså det är inte som man ser bra några få folk det är det folk som strujar sig detta och tar vi snackar om 20% så snackar vi bara om de som är ordblind vi tar vad vi läser troblagon vi öron troblagon och ösne som speklas i attor vi läser inte så det är det som har läst troblagar och här ser man ofta att det går med att läsa troblagar jag var trobult via stäva kommer vara bunden av att och hjälpa dem att läsa texten i någon och så framvägs och skriva för dig. Kommer röna steppa från att läsa och skriva men man ser ofta att det då är väl åraset att det tåsa och ösne att det minnas nej alltså hvis vi tar Gitt Nørby och sånt så är hon ju sjönläggare ordblind och ja har alltså man ser har arbetat på tomat. Och lär sig åt annat. Så jag huxar här och snabbar om det är folk som har varit troblaggar vi hör på nå. Svi och egen någon till list lunch och framvis hux skärm eller då har varit läst troblaggar man lägger mest sig att skulle på den här så troblaggar eller det kan också äldre eller det är kontakta hälsofrämst nästan någon till att eller kan man som kan visa vår hjärtläggna lagna. Det är morgon som kommer fyra, att man upplever att botten blir stor, så ser man okej, det är trobult att läsa. Tog att ta vanliga så vi kan till läskönen i från avstånd. Du kan inte läsa i en bok, och det så ger sig själv när det är bilder, att det kan gå så checka centrum i veckan, men jag tror på att så checka centrum i boken. Så det är viktigt att mer finns kan egen som är för jag vet om och det test mig allt det tog jag tror på att jag läsa.
så det som jeg har arbeidet ganske særlig vi nu til sørste årene og sett meg noe til hver fri ambo kunne brukes av førskolen. Vi vet at det øllene er ambo som kunne brukes av øre og malen framvis. Men hva kunne vi bruke av førskolen? Så for å vise onkelbrott, heter det sånn primitiv brott, men jeg er ganske fri at det er sånn i action helt enn at det forteller. Så jeg håper at brottene fra ikke. Men det første jeg husker til Interwords. Og Interwords er så en app som de kunne ha teltene, altså om det var iPhone eller iPad eller hva det er. Her du kunne få hjelp til å skrive, opplestor, hjelp til å ta mindre av tekster og så framveis. Og her kan man skifte med imisk mål, det er sånn at det først skal ha fletje. Man kan velge hvordan kjøtt hastigheten skal være, hvordan kjøttet skal leses, og så framveis. Så det er ikke mulig. Og nå har vi sett en bilde som mikrofonerna och det tror jag att nu är det ösnä att nämligen vi att jag hade till dömes sätta sig samband med mig och se att if I koncentrerar mig på arbetet kanske hjälpa mig vi onkron amboje och ett landa så att så här till dömes har vi sitt ju vårt Interwords och här tar man sett nu en dag i arbetet och så säger han nämligen att ice cream alltså det är ju stävat. Det är simpelthen inte stävat. Och han har skrivit en alert och han har brukt här inska funktioner men så såg att han blev nog så frustrerad och hur körde jag tolv lite där. Och så snackade men det är mikrofon kunde man ska bruka henne att lockors där och så tror han mikrofon och så säger han bara ice cream och en skon och så kommer det in i texten och så säger han hattra gå funktion som jag vet. Alltså att det hade gått då. Så det att ösnä att Stottla Sucho istället han sa att han kan få agråna av hästen. Och ösnä att det är flera som vi sa att det har varit troblagar vi till dem så det läsa att det får det vi som det läser att det gott att ta det morgon och innanför så tar det jobböcker och annat som är från kommunen. Så att det vissa ja, jag vet inte om jag kan ge fast här. Att de är bra snacka själv. Och så får jag skriva. Jeg er ferdig i skolen. Jeg kan ferdig i vår. Ja. Ein. Veldig rett på året og trustig. Færre. Færre. For. Færre. Vi fann det på en av det. Ikke. Oi. Skolan. Jeg skal la på i skola. Skola. Nir. No. Ja, og så er jeg ferdig fremst, sett marskøren fremst, og tror jeg på illen som er overast, og så er jeg teksten nesten opp, så jeg har jo hva det er som jeg skriver. Og så er det imiske funksjoner, der man store bøkstaver som man kan bruke, og så framvis. Så her er matematisk mest. Så er det også SMS-er og Messenger, det er Interwords. Hever til funksjonene at du kan bruke det i tastaturen av iPhone, eller ja, som sagt, skriver SMS, eller det skal være Messenger, og også jeg har faktisk funnet til at iPhone er ikke like smart som omkring telefon. Och det var sen kjent det var så att nu tar jag arbete för att så många ösen säger att nu är det ankor här var Samsung och jag vet inte vad alla telefoner ute så är det. Så till ösnen största arbete är att pröva där i telefoner av och så såg att ankor också andra mesh är faktiskt smartare. Så det är liksom fann det så till. Så att det döms via SMS-on att du kan välja globusen där nere och så kan du bara kolla hvis du ikke tog med det her åreoppskottene fremme, så tror jeg at globusen så er det vekk. Og så også i Østene at samskiftet i Østene som er årblind, og tenkte om å øye vel som Messenger, at jeg bruker mikrofonene, ja, som er her ivre, og til å si jeg tror ikke mikrofonene, og så vil jeg lese inn, og så sender det da som en geofoil til dem. Det har vi sett, är ordentligt du skriver och vi kommer att förslisa till att vi kommer att göra ordentligt. Här är så bara ett lite döme om vi ser sent Messenger vi är sån och så på samma matta så är jag färdig in och jag
skriva bara vi telefonen istället för. Ja, jag var ju här också. Ja. Nej, gott. G. Goa. Goa. V. Kvinna. Kvinna. E. E. O. Kunden. O. Hugsa. Hugsa. Ja, och på samma sätt så har jag skriva vad jag här på ett och finns det upplysa det som jag skriver oss framvis. Så Into Words har mynta läsare ösnä till så jag så appen och lägger det på ett. Och mynta läsaren här också i Luka ösnä vi så brått. Ja. Det var inte vart ändra. Det som är så smart för myndaläsare någon till att det faktiskt gör mynt av texten om telefonen. Och det vill säga att typiskt först och ganska en bok eller ett papper från läraren någon läser till nu. Och det kan ju vara trubbel så trubbel vi att läsa ett eller ett års riktigt att koncentrera. Så tar jag berösen till vid Into Words att jag kan mynda av texten, trycka play och få texten upplyssnad. Jag väljer appen Into Words. Här väljer jag bildläsare. Och så får jag ta en mynt, alltså efter det får jag en tydliga mynt. Ju bättre mynten är, ju bättre är uppläst. Jag tror jag en fyrakant. Skordur och mackar är en efterknutt att plantan om. Så kan jag också trusta en fyrakant och scrolla fingren ner efter. Bæði diska og naturligt græsland i husa, flere sløvna av møkken og skorduren. Sommaret sast eitt fjellment skordur allu i hianen. Ja, och så framvis. Så kan du få ett upplysa. Hittar vi det skriver där man så också är ganska visst då över att ha det så helt då riktigt att det du bruk för eveligt och så framvis. Så tar du brukar skriva guides. Det vill säga man får upp i prickarna där uppe, väljer skriva guides. Och här ligger skriver rammer, där skriver schabloner som är smartare att bruka. Så jag tog först hjälp till att skriva stilen om ett ohyggligt hus, eller ohållande huset. Och då ständer jag från början och så skriver jag till vidare. Hur ser huset ut utan att beskriva hurdan och så framvis. Så då först hjälp till att skriva. Så du går med texten som du skriver så är det här ser ordna vi som tar faktiskt fyrsliga. Men allt runt om blev väck. Alltså då särskilt inte till små av orden översort. Bara det som är viktigt för stilen så där är rätt. Så och här ligger till om du ska skriva analyser, eller noveller, eller tøynda stoppar eller vad det är. Så att det är väldigt smart. Att du skulle nämligen ha möjlighet till att jag vet det. Alltså här var en offstrund 500-språkare. Men man inte skulle nämligen så har man möjlighet för att köpa ett halvt för 300 kronor om året. Så det huxar billigt. Så lika visa här till för enkelt läser och vi får upp i anbudslinjerna. Välja störst för enkelt läser. Så genomför alla reklamerna väck. Trots det är höjdläsning så har vi texten upplyssnad. Blachman afslører diagnose. Har et X-faktor-dommer Thomas Blachman lærer stadig nye ting om sig selv. For nylig blev han diagnostiseret med Vi får upp attor och i avslutt för enkelt läser. Och så är sjuan som hon var åren. Akkurat det kan vara sånt förvirrande. Vi öppnar reklamen och så framvis det kan förstyra. Så tog möjliga att föra reklamen väck. Så akkurat där La Mercy där är inbyggt och i öllanägg och sin spöl och så framvis som var den spela. Och får hjälp till att ett lopplästor så framvis.
Och så att det är ja, och så gott. Så ska lukka oss voiset som nytt och det är gratis och som vi kanske varierar det goisne. Det är så att det är att tåsa och alltså text, tala till text som är smart för dig. Appen Voice trycker ändå något. Jag tror jag appen då. Och så tror jag mikrofonen. Verskatlanen Raunor började i 2019. Och ett tøyme av malfryngon för igång vi ögna runt att samla in jo från försmalton personer. Starsfolk i skolan i Esterkommunen var vi i hese runt. Tror jag stopp. Och så tror jag att ha talaren för att få texten uppläsna. Verskatlanen Raunor byrjaði i 2019. Eitt tøymi av malfrøyngon for i gongt vi øyna røynt at samla inn jo fra føresk malton personen. Starsfolk i skolan og i Estrakommunen var vi i hese røynt. Jeg synes at det skal gjøre brøytingar i teksten. Jeg tror ikke av blyanten. Og jeg får brøyta det til Estrakommunen. Det er jo også gale, kjenner jeg. Ester. Og vi skulle ha året kommunen. Jeg skal ha ikke hese, men hese. Prøve å bruke interwords til å hjelpe meg. Her. Vi kan tryste her. Hese. Hese. Og tryste at det er rette året. Hese. Så det kan jeg gå i med dem. Somleis har vi øysene mulighet for å gå i med teksten via tryste av fyrkanten. Og så kan jeg sette teksten inn et SMS på, eller i Messenger på, eller i en teltpost. Øysene kan vi omsette tekst til normal. Omsett til dankst. Ordblindene er utroplokker ved å lære å lese og skrive. Tryste jeg stopp. Jeg kan øysene omsette til. Ja, och alltså jag vill säga så kör vi här på det danska texten som man ska bara spia, alltså omsätta till dansk eller engst eller arabiskt eller och till röstens marsch nu tar vi det här när flormalt i förrjun man kan omsätta till onormal. Så att det är smart och så diktos som måste komma och så lukar bara visa stotton grader. Ønskene at de norske kongen komma, og i kraut og valgt i førjen komma, så vel kjent som Olav hin høyleie komma. Og nå skulle vi få et høyre og syndre om han, punktum. Ja, måneden her på, og her noen gjør det små brått, som jeg kan velge at det går i meg syndre, eller nekv. Og men her på, det heter til døme smart hvis du ganger min navn, eller hvor gjør det, så skulle jeg også gjøre. Att du ska skriva stolar oss framvis, att du kan ståsa det in. Du kanske det är ju hött någon tankar men du först inte snurra på pojs. Och här på inte är så runt det. Och att här kostar så 345 kronor om månaden. Så ja. Så annars också bara stotton att se att det är ju allen att vi tar jobböcker, vi tar är det allen gås med smartbot och är det allen som är äldre. Så det är det. Ja. Så har vi ett landspårningarna. Hur så gör man nu hvis man är eirapat som har tropplaga hvis en ting nog kvar? Hur så gör jag för att trycka mig att det kommer att doa då? Är som förälder också. Det ganska är som ska doa då. Eisne för att kunna hjälpa min barn. Eller hur också då? Alltså i också i alla fall att vissa till som förälder få möjligheter till att lära anbörja bruka. Så är det också så ordentligt att säga täcka av och täcka av till på visst det på dem. Tropplaga är bara det så sköltan att du först kanske ta möjligheten.
Tog att det som vi också akkurat lärare och lärare av skolan att det är inte så mycket timmar sätter av till detta arbete och tog blev det en man kan säga alltså östra det som tror på det som det är att alltså är så riktigt att få det att bruka det tog jag till hellre köra arbete sen andor. Så tog jag det är riktigt och ja alltså är det som att fylla vi alltså jag spelar så fyra alltså till dömes ordblinda lärare är av skolan någon läsfällare är av skolan men det är inte så att vi kan ska ta känna till förrättna det är det och det var ju alltså det var ju essentiellt till arbetsskola att ja att man vet att arbete är inte något gott det är inte att det manglar resurser överhuvud alltså det gör det så tog jag men jag vill säga som är appen är att få där in i alla fall iPhoner eller iPadar eller vad det är och så att jag mäta om detta en torvor och titta bruk för det inte och tas vi upplever ju för det lära att bruka det så kommer det alltid för att till det sättna så jag som Amina måste framvis alltså är det så man kan säga äldre att det blir lära det till värre så att den kommer igång så det är lättare vi säger inte att det blir lära det och vita det till att ferie vi finner vita nämligen att alltså själv om är också var det värsta spyttla och tog att det brukte tog på att förklara dem i samboina. Men att ta nämligen bli äldre kan det gott få kontakt att från föräldrarna. Det har gått att barnen visste om det. Tog öarna för komma det ganska här till att det också vad ska jag bruka för resten för det någon. Och kanske alltså, nu är en stöv här som det tåra brukar det ganska mot lagsifa ska Ja det och tror jag andra på följa dessa trickvita eller inte eller alltså jag också när kom för en ganska lärare inne och så ska han hjälpa också vid hässon och andra har trubbelagar från öron och så framvisa att ja. Så här går det co-teaching kanske komma på tal. Annika, 2004. Jag kan se också. Ja, tusen tack för det. Du ska nu få en såna ödlära inte lika. Det är efter en fullt grej över. Jag vill säga att det som är så öliga gott vis ner och en tog vid har bjöa här in är vet du att ni har flera framlöver och är vitt lärt varspaljos så det är att hvis man häver att det är så ska man alltså huxa om att kan man gagna av bruka några av nampon. Tog är som vi för det är mött helt och färtliga nekvon det är otroligt väl fyra så intellektuellt men heter vi att som är mila så innan vitan är av björn och tog vi det så missskilt. Tog jag att det här är så otroligt viktigt anpå som man äger att ha inventet har man häver vid bad som har så av björn. Så tusen tack för att du eisen vill vara vitla vars på ljuset här. Tack för ditt fantastiska arbete och tack så väl. Tack för det. I föräldrarna så må vi lukka här. Ja. Jag vet inte, presenterar du bara? Ja, så är vi ute i helt i stöv. Jag vet att var Maj-Britt Strand här sammen med oss. Og Maj-Britt en eldsal som har vært nekkommet av det, og har brukt nekva orske på et noe ung. Og vi sitter stålbrist på. Nå er spent å høre hva hun sier om faktisk kjølsalit og salarhelse vi at gjør det. Så Maj-Britt, spent å høre det. Nu får det gå. Ja.
Jeg har alltid vært utrolig avhverst at se at vitanen og tøknen ment som ikke nek. Bare hvis vi tenker etter i 2012, så var førsmål ikke inne i sitt år og interwords. Så vi har ment dere utrolig kjøtt, hvis man kan si så. Bare så kort og tog. Selv om det ikke kunne male inn. Men den første teltet hun ble gjort for lengre tid så igjen, og ta var det innlys i år for år. Og den teltet som inne i interwords i det, hun fra 2012, så hun veldig gammel. Så hvis vi alle kunne røyne avvarske hagre myndleggere om å få den nødtalen inn, så kan jeg vise at det kom fire at det en helt annen heimer. Tog at hun leser utrolig vel, og hun alltid derfor. Så det er vana vi at vi feil å kunne få noe derfor til helt til inn. Og noe annet som vi har arbeidet med nå til å få gjort hver badnerøtter, teltetalrøtter og i badnerregi. Det en mannaretter til bøttene å kunne få opplese av som en badnerøtt. Det bedre å kunne høre Pippi lyse opp av en jente eller dronjerøtt. Alle opptøkene litt mer, og alt målslige gjørst, og nå det det tekniske som sving, og det for fram og i svørd. Så alt menneske så spekler jeg. Og hvis vi tenker, onker vi da snakker nekk nå om årblendene, men talblendene til oss en stor parster av hæsson. Og det hvordan kan man hjelpe til heimån eisene. Ofte det ikke det talblendene, men ofte det matematiske blokkeringer og slag. Og mine rønter sier meg at ofte hvis man tenker truste eller presse hos noen her og sier hva så hva, hvis man hever et hefte som man blir ved at trene i, kanskje, at man ordentlig visuelt skreier at det hefte på seg og sier hva alt det det så gjøres, du skal bære hosene til prosent. That's it. Og hvis du så kan sette prosenten inn i en kontekst som teier i, typisk av mine, så det fraværsskipene. Det knekker en prosentråkning så leies. Og at ta det som har gjort det, så sier jeg vil faktisk holde et annet evne nå innenfor støttfrøy. Så les alltid ofte når man kan knekke en sånn kåte. Ja. Og på samme måte at jeg tenker truste av akkurat sånne. Og så tar det kommer min namn, så skal man klare så snakk prosenter for bestanda, at hvis man så berolig av deg og sier man bare at du skal bare klare 20% av sånne heften her, og hatt til 15, og hatt kanskje til 20, og hatt alltid ettervendende, blir bare knæsende dyktig til akkurat hatt deg. Bare det gjør at det plutselig mennes og ernes og det kjøtt, altså innenfor støttfrøyene. Så en støttfrøy kan godt køve resten av skolegledene, og det synd at, men om det jeg vil si at vi parkerer noen ting, og ser bare godt altså. Og ringer seg før man ikke at man har minnet at oppgradere seg i støttfrøye, men så det turboskei ganske ordentlig vel høskende, tror jeg at så først du bare støttfrøye ganske en måned, og for bare hosene om det. Og så var det her vi faktisk vi ordblendene og at det var ordentlig vel å lese. Hvis det rent ordblendene ofte, så då det kanskje, hvis det i det samme året konteksten, og nok lunch, så kunne det bli ordentlig gå til te. Og selv som det så flyter seg etter til en ganske middelten eller et eller annet, så kan ordblendene virke akkurat som ekvisler etter, til bare at det okjent år. Og så det alle veien oppe etter under skoleskipen. Man kommer omkring ned av 0 nok så ofte. Man måste se en annan årkontext. Och att det här det ofta att heilen läser öle kött, kanske kött en eja. Och kanske onkel vi det här stagnerar man och läser inte och för att det är som i mitten också nej.
Og her kan han telte til å være utrolig god og fastholdende leserytme, alle tøyene, og det gjør det til at det visuelt får det inn ved egen og ørene samtidig. Og her lærer ut at jeg kan bare månede det bedre. Her er ikke givet seg. Så snakker vi om dikt hos Johanne. Det var Anna-Katrin, ikke sant? Ja. Man kan eisen fære inn hjemme og syne til allmannversen om til hjelpe råd. Her er et øyeblad som er det så. Her kunne vi årblindene, talblindene, whatever, søke om å få til hjelpe gjøtta. Og eisene, hvis det er bøten, så kan få søk som foreldre, eisene få undervisning ut i. Og så kan man faktisk gjøre eisene vi kan være forrige igjen som koster 300 kroner. Det er mange bekker små, men altså, hvis man kører alt det, man får en tørsmeting, kan man møte at vi kan det har bruk for det, så kan man søke etter tog til hjelper talamisten. Og jeg ble ligger under allmannversen. Her har man søkt til etter hjelpere. Så det har vi rundt vi bare det og ordblendene og bare ting noen eisene og til så gynnske. Og til vi bare under årsene og i årsene. Så råkner vi at det er mulig å kjøre ut. Så bare man vet at det kan bli nok størst eisen i langt enn vi ødles ned. Men det skal så alltid enda noe just første år. Og så var det, ja, skrivingen, det er ofte hvis det er at jeg skulle skrive oppgaver eller lese noe snakk, er simpelt når man sier, hva skal jeg nå til så noe det gjør, og til så noe så gjør, hvordan noe så gjør skal du lese hver dag. Simpelt den. Og leser du ikke en dem, så vet du at den etter du skal lese dobbelt sånn. Simpelt den visualiserer det ordentlig vel. Det pleier å hjelpe rymlig vel. Og så til øle kjøtt hvis du først, jeg vet den sommerskolen bruker, altså ta i innlærsdøvene, så får de introverts og alt det av teltene, og så bjør de så foreldre skal jeg se meg ved nærmere. Jeg vil si at det er krevende og beint akkurat ta, men når rundt i eisen, så er foreløpig stover og annet, det er nesten leis, jeg nærmer ikke noen resten av togjen. Så det snur seg om å bostad og lære fra seg, og om du stender og lærer en nærming, så kan så lykkes så godt teke foreldrene vi. Eller av mine, så kan det være en kjeiker, eller en gomma, eller hva det skal være. Så det snur seg om at det kommer så kjøtt og gong til det som gjør litt. Gjerne er en 12 år, tror jeg at ofte papir det blir flås litt å bruke det. Men jeg halte som ikke fer mer av mine fratøy, til at jeg synes ikke at de er relativt fri, og de har ikke trobult av at jeg bruker det. Aller flest. Men til at hvis jeg blir presenteret og ringer til tannere og barnen, så kan det godt nok da. Og himmelen at man kan eisen gjøre sånne tema det gjør her, som man tenker til, nå får jeg vite å lære syndromet her, altså alle flokkerene. Man lykkes som eisen bryter ta på. Så at, ja, det er, ja. Og ja, det var også andre eisen her som jeg atleier, hva var det der var? Anker nevnte jeg akkurat. Ja, så, men det er øyelig kjøtt at du sitter ved en nærmelse, at du sørst ordentlig og uttrykker wow, kan hette gjøre så. Og hvis du så tar for akkurat som yes, at kan gjøre så, så at det er, altså hvis du hever det så sverst, så det lika mye om man lærer å lese ved egen eller øren. Altså det som er viktig, det er at du først undervisningen vi og ikke halte at du gjør alt tog. Det ringer seg som er så ikke ofte, det er man gjør nærmere kanskje en forlatte bok, hver konteksten er kanskje til 3-4 altre lakre. Og det er ikke motivasjon. Det er simpelthen ikke motivasjon at sitte, det er gjerne å sitte ved det samme tilfellene. Og hvis man er undervisere og man skal rette et eller annet, man sikter ved det kan forholde det til et regelbrott. Pjørsjafære, altså ikke noen atlan støylene, men akkurat som, man lykkes som gjør det siden man er i skolen. Så det husker jeg at så generelt er det veldig viktig til at ta sfære man virkelig at de
ordentlig få sånt faglig kjøssaligt, og det är mer så hänt fler förnar att nämligen som inte har klarat sig särskilt väl att det är lite så kan någon lämna skolan attran alltså du vet det. Att skulle bara få helt få fackliga inspelningar eller aha-upplevelser så blir det bara vi motivera ja och följa av till att snacka vi ut i bollen som resten av flossen sitter vi ja. Att säga att isna Gav avbrotat mig brist. Vi vet att du varst otroligt när du möter och du har kanske mer näkar gå dömer av oss och du tar höra vid. Vi tar om allt det döm om allt det livne som du är faktiskt avskar bättre och hjälper. Och du för jag vet att här är det kväll. Hvis du såst, jeg måtte renne til seg teltene, til at nå årsens at det er virkjenning. Og hun måtte avsløre seg selv, så jeg måtte renne etter teltene. Oi! Ja, man måtte. Det var utrolig ringt at halta anledet, at halta det hemmeligt. Men det var sån shuffle och ja, henne först då och det var inte ringt, det var en samtnämnd i avgjort jag mig brett vid strand skulle det vara att jag det vi känningarna i 24 hon är väl väljare och att jag det autismväljare och tar vi börjar igen så var hon verkligen min stora stol och hjälpte husar verskatlan I gli utan det heter slashboard till jag hade vi ett fantastiskt tøy med det syns så är snar hetta ska knocking och jag hade det här inte otroligt väl och Eisne är mig brett och balkalager I barn och ungdomsbalken och ta doron till Oke hon har en fantastisk alltså a bit relationer till ung och bad Eisne som har varit otroliga tropol som ingen annan är in till när tog det var virkelig en giving gav at du finnes. Jeg har så et arbeid her med jeg har nekvån bøtten, ungen og foreldren, og nå ser jeg vel skikket til å være velere at det er autismefellen. Og nå ser jeg store vita, nekva rundt, og så er hun særlig blod og heit linte, og for å kjenne seg vel til at det kommer til henne. Og vi tar hårsa følge vi at det, og særlig foreldren bøtten vi at det, meg ble det store mån I livet herre. Vi har lusta og gjøre en fram ur skikka jeg veleg innan alt fra skipa Gjeranstein til hjelpa an på skolan, til å være vis som tjasite, til tropla funder. Og I nevntene har vi sånn eisne mest en eldoa, og hun vært dere fagligt innlitt I nekvørt. Videre at det fellan vil jeg tog si stora takk for alt det du med for okken og alt det vi at det. Og ikke minst okken foreldre bøttene vi at det. Og videre ser av at han tatt her ser. Vi kjenner ikke. Ja. Hette. Takk for det, Bjørk. Jeg tror ikke, ja, hette visste jeg ikke. Jeg visste ikke at det var kveld. Jeg tror det var til elfonten. Den platten. Så jeg kan bare si stora tøk. Det kom helt, ja, oversamme. Jeg var ordentlig klar til å føre inn ut av faglig her, så, men nu var det ikke. Men dette var ordentlig stora tøk, og ikke minst for alt det som feler gjør, tror jeg at det så nøyt, forholdsvis nøyt I førjen, og jeg mener at det utrolig nek vi går fagbalkar rundt omkring, og vi tar hos nek gå innslø nå I kveld. Og så vågne og vante at vi død for litt fela, tror jeg at ønsken klarer at litt så større. Altså, det Absolut, det vi fela vi skulle. Ja. Vi vill så nämnden hever eisne vært utrolig jævlig og stolande på alla matar, og det så fotlig hosgåten. så det bare om man lofta og køra het, men jeg må eisne si at begge bøtten og vaksen
Jeg gleder meg til de ideene som Bølkadaveren og Anna er. Det må jeg si. Skal vi klappa for henne? Og må du legge mest til at blommene litner tror vi akkurat. At det er tilvidende når man har bomest. Absingult, turkis og blått og kvitt. Fantastisk. Ja, det er slett også om. Det hei. Det var hela för detaljen och hatta var Mike som kom vi has. Fantastiskt. Och onkel spurte om det ser här genial trotchnar här på inte kunna köpas och ta kunna där. Det är ju snäck var till avmarska upplägg men 200 kronor vi snackar en share. Jag säger tusen tack för det. Jag vånar att det var last ordentligt och att detta för att gagna bötten. Ja, hatta var det. Du bara lockar mig mamma. Ja, du skulle slett ta oss nek. Og sånn at det blir til å melde seg som lim, og hjemme så er ikke åkken. Utan limer er vi et ånd. Tusen takk for.